Bulgarerna var trea inför den här dansen. De som leder kommer nu här. Isabelle Delobel och Olivier Schönfelter, representerandes Frankrike. Och de tränar, bor i Lyon i sydöstra Frankrike. En specialkomposition för paret av Maxime Rodriguez, Tango Volver. Par som har varit bronsmedaljör som bäst EM 2005. Nu i ledningen alltså. Jo, det här paret har ju haft en fantastisk utveckling, Lotta. Jag kommer ihåg när de kom fram för ett antal år sedan. Då var han riktigt dålig på skridskorna och de var riktigt usla, men oj, vad bra det har blivit. Ja, och det här var verkligen bra alltså. Det var otroligt svåra grejer de gjorde. Lyft och alla de här sammanbindande steg. Och det var ändringar utav fattningar hela tiden när de gjorde stegsekvenserna. Ja, de hittar på mycket. Jurel Zazoui heter tränaren. Och intressant nu att jämföra med bulgarerna. 30-08 och 30-63. Det är ju bättre det. 95 hade bulgarerna. Ska vi addera ihop det där med den obligatoriska dansen. 39, 57, 60, 71. Blir 100! 28! Och då är de 5 poäng bättre än bulgarerna. Intressant inför fridansen, Lotta. Ja, mycket. Men alltså, det var inget snack om det. De var absolut bäst hittills. Då har de slagit bulgariska paret både i obligatoriska dansen och i originaldansen. Mm. Så återstår fridansen fredag kväll. Mm.